Hej allihopa och välkommen till uppgift 15 under höstens högskoleprov 2017 provpass 3. Så det här är en uppgift om volym och just specifikt om cylindern. Det är en ganska ovanlig uppgift för högskoleprovet faktiskt. Och ja, har ni tid över, kolla in volymen på de här olika figurerna som kan vara väldigt typiska, men det är inte alls vanligt faktiskt att den här typen av uppgift kommer, men vi kan gå igenom hur man löser den här. För första frågan då, vad är en cylinder? Ja, det är ju alltså som en typ av burk skulle man kunna tänka sig, med en cirkel i botten som sedan går rakt upp och slutar i en likadan cirkel. En färgburk, ett väldigt enformigt glas skulle kunna tänkas vara en cylinder. Och hur räknar man då ut volymen på den? Ja, det man ska göra är helt enkelt att tänka sig att man har ju som en cirkel i botten, och den här cirkeln vet vi har arean, som är radien gånger pi. Det här är ju som vanliga arean för en cirkel. Det man sedan ska tänka sig är att vi tar såna här cirklar och staplar dem ovanpå varandra för att skapa cylindern. Och det här är ju höjden då. Så vi får alltså volymen genom att ta höjden gånger den här arean som vi hade i botten. Det vill säga, vi ska ta höjden gånger radien gånger pi. Och det här är volymen för en cylinder. Så, det vi vill kontrollera nu är om kvantitet 1 eller kvantitet 2 är störst. Och för kvantitet 1 så vet vi att radien är lika med 3 cm och höjden är också lika med 3 cm. Om vi använder det här då, så får vi alltså att volymen måste vara lika med 3 gånger 3 kvadrat gånger pi. Och det här blir 3 gånger 3 gånger 3, vilket blir 27, och som pi. Så vi ser alltså att kvantitet 1 är lika med 27 pi. Kvantitet 2 är lika med 30 pi. Alltså kommer kvantitet 2 vara större, och B är rätt svar på den här frågan.